Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Hej, det är jag som är Fia och det här är min vlogg. Då kör vi. Vi har fått in 3 stycken A4 sidor med frågor. Pia ska svara på frågor. Yes. Ska vi börja? Ja. Simon Björklund frågar om du tycker att du är snygg. Nej, det kan jag inte säga att jag gör. Tycker du inte? Nej. Bra. Nej, jag vet inte. Jag bara kan inte tycka så om mig själv, känner jag. Mm-hmm. Jag är inte en sån människa som kan säga att jag är så jävla snygg. Nej, jag kan inte tycka sånt. Nej. Japp. Yep. Con A Zero. Sofia, hur och när träffar du Jyrkas? Ja. Träffades du och Jyrkas? Jag kommer faktiskt inte ihåg hur vi träffades. Det var genom Micke i alla fall. Mm. Det var väl när du kom. Kom inte du upp och hälsa på? Du och Daniel, var det inte så? Ja, så kanske. Att du och Daniel kom och hälsa på när han bodde där borta i sin lägenhet. Mm. Tror jag. Och när var det? Nästa. Ja, mer än 1,5 år sedan i alla fall. Men träffades vi... Jag tror att vi träffades på våren eller någonting. Mm. Tror jag. Mm. Mm. Johansson Berg frågar, vart bor du? Jag bor i Mora. Varför är du så snygg? Tack så mycket, kan jag väl säga. Hur gammal är du? Jag är 23. Gaming by Västerbotten frågar Sofia, skulle du kunna tänka dig tillsammans med Jyrgas? Jag är ju tillsammans med hans bästa kompis, så att... Nej, skulle nog inte kunna tänka mig det. Moje 42 frågar, vad hade du för betyg i svenska, matte, engelska? Ja, i svenska hade jag väl inte så jättebra. Men i svenska som tilläggsval så hade jag MVG. I matte hade jag G+, och i engelska hade jag MVG. Bullet 82 Sve, även kallad Dr. Rage, frågar, vad kallar du dina kvinnliga delar? Ja, min kvinnliga del är ju hjärnan, eftersom att det har ju inte den där karn. Så jag måste ju säga att jag kallar den hjärna, det som jag tänker med, som inte han. Det var en dum fråga, tyckte jag. Där har du tänkt länge, tror jag. Wesk fick undra vad du tycker om den islamistiska massinvandringen. Alltså, jag vill inte... Man kan inte säga just ett folkslag när det gäller massinvandring, i och med att det kommer massinvandring från alla delar. Det spelar ingen roll vad man är för någonting. Jag tycker så länge de håller sig till svenska regler och ja, men inte förstör. För jag hade inte förstört om jag hade flyttat till ett annat land, så tycker jag faktiskt inte att det är något problem. Det Kevan frågar, vad tycker du om mig? Och jag tycker jättebra om dig. Jörgen är en toppen kille. Mm. Han är en jättebra kille. Jag tycker jättemycket om honom. Det Seppan, kan du och Jörgas göra en vlogg när ni dansar? Ja! Och det kommer här. Vad är vi på väg? På väg att fånga hästen. Bestiga hästen. Vi börjar med denna. Vinka, Jörgen. Det gick jättebra. Vi går till häst nummer 2. Nej, ska vi inte. Vi åker hem. Vi var rånade på häst nummer 2. Den blev beredd av någon annan. Vad tycker vi om det? Skriv i kommentarerna. En like för lilla hästen. Eller en like för stora hästen. Att du kom upp på är otroligt. Du hoppar ju upp på den. Ja, jag hoppar upp. Jämfota hopp. Jajamensan. Det var rätt skickligt, måste jag säga. Är man vig så är man. Eller smidig kanske man säger. Man är. Nu. Är. Ja. Du hade ju börjat prata dalmål. Ja, dalmål. Ja, vad tycker du om resan hittills då? Det är fint och jätteroligt. Vad tycker du om resan hittills? Saknar du ljudet eller? Ja, saknar lite ljudet. Det hade varit mysigt att höra vart man var och för alla andra som inte är bosatt här. För du vet ju vad du är. Jag har precis lärt mig att det här heter Prästholmen. Nej.
Och den inte får glömma, det är att han fyller år imorgon. Ja, just det, det gör jag. Ja, precis. Och man kan fortfarande, eller hur? Grattishälsningar till imorgon, så det tycker jag att ni ska göra. Det måste ni göra. Mm. Sen mötte jag partner igår. Youtube-partner. Ja, just det. Det blev det. Mm. Så det är mycket att fira den här fredagen. Så imorgon så då är det party här hemma hos oss. Bland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen, att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Du har väl inte glömt att prenumerera på Jürgens? En sub på Jürgens är en sub på svenska community. Annars äter PewDiePie upp dig.